Vad har ni gjort nu? Jag har spelat fotboll och gjort en miracle. Ja, mamma? Ja, jag har satt lite möbler med här i vingården. I vingården? Ja. Okej. Det ser fint ut. Och gör det i häktat. Är du klar, Fenix? Och vad är planen nu? Vad ska vi göra mer? Ja. Och så ska vi planta lite där. Och så plantar vi lite. Ja, det är citronträd eller något som kommer dit. Ja, citron och apelsinträd där. Och jasmin. Jag ska covera väggen eller? Okej. Ser fint ut. Ska vi göra? Vi låter det vara lite högt där. Så detta blir liksom lönsamt för de lägger med. Och så beställde jag lite möbler igår. Ja. Och hon beställde tre sängar som är allt för vad. Sängar? Jag ska gömma sängar. För polar. Rullsängar. Jag såg i poolen. Ja. Jag tror mamma kommer att antra en av dem till ett kontor. Tror du inte? Ja, det är inte saker i alla fall. Ja. Och så började man sätta extra plantor i vingården. Men nu sitter den bra.